Whoop. Ja, tjena! Nej, men i dagens video så ska jag inte bara peta upp mina glasögon som jag nyss har investerat i, utan jag ska ju svara på era frågor som ni har ställt till mig på YouTube-communityt. Vi har inte tid att vänta eftersom det är väldigt många frågor. Det är 69 kommentarer på inlägget, så att vi kör igång. Banankavan, När tror du nästa börskrasch blir? Hade jag vetat det så hade jag varit väldigt rik idag, men kanske om 1 eller 2 år kanske. Tips på hur man kan tjäna pengar när man fortfarande går i skolan. Jo, jag skulle säga det bästa är fundera på vad du är riktigt bra på. Och sen så funderar du på vem som kan vara villig att betala någonting för det som du är bra på. Du kanske har blivit jättebra på Photoshop. Du kanske har testat det hemma. Kanske du kan designa någon poster till något företag. Du kanske är jätteduktig på att filma. Ta upp din pappas kamera och testa att filma. Fråga ett företag om de vill betala för en reklamfilm. Du måste använda det du har här inne. Använd din kreativitet. Så kan du nog skaffa ett riktigt bra jobb som du tjänar pengar på medan du går i skolan. Var kreativ helt enkelt. Elliot, topp 3 favoritaktier på Stockholmsbörsen just nu? Det var en väldigt bra fråga. Jag skulle säga att Investor gillar jag starkt, trots att jag inte äger den själv. Played, intressant, och Hexatronic tycker jag är intressant, trots att den har gått upp så mycket. Jag skulle inte rekommendera att köpa den just nu, men jag tycker ändå att det är intressant det stadiet som de är i. Edvin, vad tycker du om NFTs? Jag tycker att det är lite hypat, lite flummigt, men intressant på sikt. Men jag tror att det är en tillfällig fluga som kan vara här för att stanna. Det tror jag säkert, men jag tror att det är ganska mycket tillfällig hype där i. Daniel Wandling, om du investerar i kryptovalutor skulle man kunna få se en sneak peek på din portfölj. Absolut, här ser du den. När man gör en analys av flera företag, vad bör man få med i analysen? Hur brukar du göra? Där har Alex redan svarat, en jättebra kommentar. Vad jag gör, det är att jag tittar ofta på företag som jag skulle kunna tänka mig att vara kund till. Om det är ett företag som har en produkt eller en tjänst som jag är intresserad av, som jag tror att jag skulle vara intresserad av att betala för, då tror jag att det är ett intressant företag. Till exempel Sinch vet jag. Anledningen till att jag har investerat i Sinch, det är för att jag vet att deras sådana här API-lösningar är inte så lätta att bygga. För om det hade varit lätt att bygga och skala upp en sån verksamhet så hade de stora techbolagen gjort det själva. Men istället så är techbolagen deras kund. Sen så tittar jag också på tillväxten. Jag vill gärna se att ett företag ökar, att de säljer mer för varje år och att det är en fin trend. Hexatronic har jag hoppat in i och ja, de sysslar med fiber. Och fiber är ju ganska stort i Sverige, alltså många av oss har fiber. Men i andra länder, Tyskland och USA, finns knappt något fiber. Väldigt, väldigt liten andel av hushåll och hus och sådär som har fiber. Jag tror på branschen och därför tror jag på företaget helt enkelt. Mikaela frågar, hur många procent av din inkomst investerar du? Där har jag ingen fast procent, utan ibland så är det 50% av vad jag tjänar, ibland så är det mindre än så. Förra månaden var nog väldigt lite. Det är olika helt enkelt. Och hur mycket lägger du på att unna dig onödiga saker? Jag lägger inte så mycket på att unna mig onödiga saker, men när jag väl gör det, då unnar jag mig ordentligt. Så jag försöker hellre att tänka på vad jag gillar eller vad jag vill unna mig. Och sen så låter jag det ligga lite, så funderar jag på ifall jag faktiskt behöver det eller inte. Men är det någonting som jag verkligen vill unna mig, då slår jag till på stort. Mikaela, du frågar också, jag vill investera så mycket som möjligt för att ha en bra framtid säkrad. Men samtidigt så måste man kunna unna sig saker. Ja, precis. Och därför är det en bra tumregel att alltid spara till exempel 10% av din lön. Och resten, gör vad du vill med den. För mig så ser jag dock ingen lycka i att hela tiden köpa skit. För att det är ganska många i Sverige som köper mycket skit. Och det är ofta så för att man har vänner kanske som bara köper massa skit hela tiden. Och sen blir man avundsjuk på att de har det. Grejen är så här, det är inte så jäkla viktigt vad man har för grejer. Utan grejen är att man trivs bra med livet och att man mår bra. Man har mat på bordet, det är det viktiga för mig. Och sen är vi alla olika och alla gillar vi olika saker. En del, de älskar att gå till McDonalds varje dag och käka mat. Det gör inte jag. Jag tycker om att äta burgare och skräp, men kanske inte att man behöver göra det varje dag. Utan jag gillar att unna mig lite då och då, för att då blir njutningen mycket högre också ifall man gör det lite mer sällan helt enkelt.
Så du måste helt enkelt lära känna dig själv för att få ett bra svar på den frågan. Poltergeister. Vad tycker du om teknisk analys samt trading? Teknisk analys är ju helt enkelt ett sätt att kolla psykologin i marknaden, alltså hur folk beter sig. Till exempel på vissa prisnivåer som folk vanligtvis säljer eller köper och vissa formationer och mönster och trender och sådär. Men annars så jag ser mer teknisk analys som ett sätt för mig att gå in eller gå ut ur aktier kortsiktigt, men inte långsiktigt sett så bryr jag mig inte så mycket om teknisk analys, utan det är mer ett verktyg för att hitta ett bra tillfälle för när man ska köpa eller sälja en aktie. Jag har också en guide på Spara Cash med teknisk analys för nybörjare heter den. Kolla in den. Axel, kollar du främst fundamental eller teknisk analys när du investerar? Jag kollar mest fundamental analys, men jag tittar inte så noggrant, utan det jag gör det är att jag försöker få en helhetsbild om företaget, om jag tror på produkten, de som styr företaget, vd och ledning och sådär, äger de många aktier i företaget till exempel. Sådana saker brukar jag ofta kolla på. Den absolut viktigaste biten det är ju företaget och vad de säljer. Gillar jag det? Tror jag verkligen på det? Gubby Man. Vad ska man tänka på när man investerar i utländska börser? Går det på något sätt undvika valutaväxlingen varje gång man säljer köp? Det du ska tänka på det är ju den valutaväxlingen som du säger men även då valutaeffekten som du får. Om du handlar i US-dollar, ja då är det ju så att aktierna kommer ju att svänga beroende på hur dollarkursen går jämfört med svenska kronan till exempel. Men sen får du också tänka på att det är ett högre courtage. Ifall det är eventuella andra skatteeffekter och sådär. Till exempel när du köper utländska aktier i USA så har du ju en källskatt och sådär på utdelningen då. Och det är väl det som man ska tänka på. Men att det är en annan risk i det landet då helt enkelt. Beroende på hur landet går. Om det går att undvika valutaväxlingen. Det går om du har ett valutakonto. Till exempel på Nordnet eller Avanza. Men då kan du inte ha dem på ISK eller KF. Så nej, jag skulle inte säga att det går att undvika det helt och hållet. Det finns dock andra mäklare, typ jag tror att det är Pareto som har ett valutakonto för ISK. Så det kan du kolla in. GG, tankar kring Volvo Car B. Bra märke för bil men ingen aktie som jag är intresserad av. Adam Isic, låter som en jugge. Dobre. Topp 3 bästa kryptosidor att handla på för svenska. Jag har gjort en guide om det här. Du kan använda en tjänst för att föra över pengar till genom Binance. eToro kan du också testa då ifall du inte vill använda en tredjepartstjänst för att sätta över pengar. Så ja, använd till exempel eToro eller kolla in alla andra kryptotjänster för att sätta in pengar genom helt enkelt. Vilka är dina 3 toppaktier under året? De ser du här. Vad är fördelarna och nackdelarna med aktier? Fördelarna ja, det är ju att du kan tjäna pengar, få en utdelning och aktien kan gå upp. Du kommer också lära dig mycket om ekonomi och företag och sånt i allmänhet. Nackdelarna det är ju att du kan förlora pengar. Du kan ju bli av med hela din investering ifall du köper aktier. Det är lätt att bli beroende också skulle jag säga. Både en fördel och en nackdel. Surjojojojojoj. Vad är din åsikt om svenska småbolagsfonder? Jo, jag skulle säga att det är en jättebra investering. Småbolagsfonder eller småbolag överlag har gått mycket bättre än börsen generellt på sikt. Och så varför inte ha en småbolagsfond i din fondportfölj? Perfekt för att få lite extra avkastning och lite mer risk helt enkelt. Om du har tiden på din sida så tycker jag absolut att du ska ha en småbolagsfond. The Gist, vad är din åsikt kring SSAB? Tyvärr har jag ingen åsikt om SSAB. Emil Zurt har funderat på att investera i trackers, för- och nackdelar. Jag undrar om du menar vanliga aktietrackers eller kryptotrackers, men generellt sett, ja, jag tycker att det är en fördel eftersom att du kan köpa en tracker utan att du behöver köpa en hel bitcoin eller en hel Tesla-aktie till exempel eller så. Nackdelen, ja det är ju till exempel med kryptotrackers att den är ju stängd på natten. En kryptovaluta kan du handla 24/7, det kan du inte med kryptotrackers. Aktietrackers är ju jättebra men nackdelen är ju att det är ju en löpande avgift och det är ju på kryptocertifikaten också förutom Bitcoin Zero till exempel. Elnor frågar, några företag ger rabatt när man äger deras aktier. Skulle du kunna gå igenom dem och hur det funkar? Jag undrar om du menar investmentbolagen som har en rabatt eller om du menar aktieägarförmåner. För att det finns ju vissa företag som ger en förmåner för att man äger aktier då. Till exempel Skistar tror jag att ger en rabatt på liftkort och sådär. De har ju skidorter och så.
Du får förtydliga din fråga så kan vi kanske göra en annan video om det någon gång. Vallon frågar, är snart uppe i 50 000 sparande på Avanza. Grattis! Veta att man om man kommer upp i 50k så skattar man mer, eller hur ligger det till? Är det courtage man betalar? Ja, du betalar ju courtage efter 50 000 på Stockholmsbörsens aktier helt enkelt. Vilken courtageklass? Ja, det finns ju en kalkylator på Spara Cash som du kan kolla in ifall det är så att du vill veta vilken courtageklass som är bäst. Mr. Kiel, vad tycker du om Cortus Energy? Jag har ingen koll på dem, tyvärr ingen åsikt. Clinion, när är den perfekta tidpunkten att sälja sina aktier? Den absolut bästa tidpunkten att sälja dina aktier, det är när du inte tror på dem längre och när du tror att dina pengar kommer göra sig bättre i ett annat företag. Dags för en liten reklampaus, eller vad säger du? Om det är så att du känner dig lite osäker på din säkerhet på nätet så bör du använda dig av NordVPN. Du kanske sitter på ett öppet wifi, då måste du ha en VPN. Och du har inget att förlora, jag har fixat 73% rabatt. Och det är ju så att ifall du inte är nöjd så har du 30 dagar på dig att få pengarna tillbaks. Så det är ju som en liten free trial helt enkelt. Så gå in på nordvpn.com/sparacash så är det ju så att du får en riktig pangdeal. Men inte bara det, utan ifall det är så att du till exempel vill kolla på Netflix-avsnitt i ett annat land eller så. Ifall det är så att det finns vissa episoder av en serie i bara USA så kan du med NordVPN byta så att din IP-adress istället är listad i USA. Du byter helt enkelt land, men med topphastighet. Så ja, slipp de här buffringstiderna och grejer ifall det är så att du använder dig av en gratis VPN. Och det är en riktig pangdeal, så gå in och skaffa den här nu. Ja, slut på reklampaus. Nu fortsätter vi ta frågor. Meme-videos. Vad tycker du man ska börja spara i? Aktier, investmentbolag, fonder när man vill investera och är under 18. Precis som du skriver, investmentbolag tycker jag är en jättebra första investering om du är lite ny och sådär. Aktiefonder, indexfonder, typ Avanza Zero, Spiltan investmentbolag, jättebra fonder med. Börja med dem, ta det lugnt och känn på helt enkelt. Du kommer lära dig massor med tiden. Lycka till! Tankar kring den konstanta nedgången av SAS och flygindustrin generellt. Ja, det finns ett fint citat. Om man vill bli miljonär så ska man börja som miljardär och gå in i flygindustrin. Och ja, det är precis min tanke kring det. Nej, men jag tror att flygindustrin har det svårt. Jag tror inte att det kommer vara så lönsamt att driva flygbolag eller så. Man har inte så bra marginaler. Vi vill alltid leta efter billigaste flygbiljetterna. Det bådar inte så gott för flygbolagen helt enkelt. Och därför håller jag mig undan att investera i sådana bolag. Hur mycket använder du av teknisk analys när du vill gå in i företag långsiktigt? Väldigt sällan använder jag just teknisk analys, men ibland kan jag kolla kortsiktigt då. Ifall en aktie är typ kortsiktigt översåld eller överköpt eller sådär. Då kan jag kika lite på teknisk analys, men jag brukar inte kolla så ofta på den. Vad har du för tankar kring fastighetssektorn kring att många har stigit kraftigt? Till exempel SBB. SBB har ju stigit kraftigt, inte bara tack vare fastighetssektorn utan för att SBB och Ilja är så driven och gör bra affärer. Fastighetssektorn överlag är ju intressant. Nu ifall det är så att räntorna går upp så är det ju lite, ja, då är det ju lite annat att fundera på. Men jag tror, ja, jag vet inte. Jag har ju Castellum och jag har nyss köpt SBB också. Jag tror att det är någonting som kommer klara sig på sikt. Jag tror det är någonting som kommer att överleva. Trots ökade räntor så tror jag ändå fastighetsbolag kommer klara sig. Men jag har ingen aning om hur sektorn kommer utveckla sig framöver. Oskar, kan du rekommendera några böcker som du själv har läst? Ja, det kan jag. Här har vi 4 böcker som jag har läst. Investeraren utav Jonas Bernhardsson. Investera som mästaren av Jonas Bernhardsson har jag fått av honom nyss. Den håller jag på att läsa. Den är bra, intressant. Här är en bok som jag tycker alla borde läsa. Pengars psykologi. Den är väldigt bra ifall man vill lära sig hur man fungerar psykologiskt sett. Och varför börsen, varför det sker som det sker. Jättenyttig bok. Oavsett om man är intresserad av investeringar eller inte. Och så fick jag en bok av andra här nyss. Som jag håller på och börjat läsa. Haja börsen. Den tror jag är jättebra för nybörjare. Jättebra ifall man vill lära sig spara och sånt liksom. Superbra böcker. En intressant fråga härifrån William. Trycker du på knappen som ger dig 1 miljon subscribers
eller på knappen som ger dig 100 000 gratis insättning på Avanza. Du får bara trycka på en knapp. Oj, jättebra fråga. Jag hade tryckt på subscriber-knappen. Dels för att det är otroligt mycket svårare för mig att få 1 miljon subscribers som svensk på YouTube inom finans. Det är en väldigt nischad sektor. 100 000 kronor, det tror jag är lite lättare för mig att nå helt enkelt än 1 miljon subscribers. Jag skulle säga 1 miljon subscribers. Vem är Spara Cash utöver investeraren? Vad gör du på fritiden? Vad arbetar du med? Det är det här som jag arbetar med. Det här är min business. Så det är ju tack till dig som kollar som jag klarar av att göra det här helt enkelt. Det är ju det här som är min business idag. Jonathan Hallberg, hur ser du på preferensaktier? Jag tyckte det var intressant för några år sedan. Idag är det inte lika intressant. Jag själv har inga preferensaktier idag nej, jag vet inte. Är okunnig och har inte hållit på så länge, men totalt gått in med 40 000. Fram till förra veckan gått nästan 3 000 plus och är nu nere på 1800 kronor. Hur bör jag reagera? Ja, jättebra fråga. Ge fan i säljknappen. Nej, men tänk så här. Var långsiktig när det kommer till ditt sparande och dina investeringar. Ta det lugnt. För du ska inte sitta och tro att du ska bli rik snabbt, utan det tar några år. Ta det varsamt helt enkelt. Frank Lukas, vad har du för tankar om Volvo Cars? Har för mig att du inte köpte vid deras börsintroduktion. Hur kommer det sig? Det stämmer, jag köpte inte Volvo Cars. Jag tycker att det är ett stort bolag, ett för stort bolag för min smak. För mig så är det ett tråkigt industribolag jag inte ser så stor möjlighet i. Volvo Cars kanske lyckas jättebra, jättestabilt på sikt och sådär. Men det är ändå inte någonting som jag brinner för. Jag har inte ens en bil liksom. Hänger du med på vad jag tänker? Och då är det inte så att jag känner så att yes, det här tror jag verkligen på. Då kommer inte jag liksom bry mig om det. Ja, och det är så jag känner helt enkelt. Hur hade du gått tillväga om du som student endast hade 12-13k att leva på per månad för att spara så mycket pengar som möjligt? Först och främst, om det är så att du inte klarar det på 12-13 000, försök få en extra inkomst. Om det är så att det inte går, ja, då är det ju bara att snåla. Försök hitta ett billigare boende. Kanske ta in någon inneboende för att få in lite mer intäkter eller för att få ner dina utgifter. Det handlar helt enkelt om att optimera så mycket som möjligt. Bashar Sacco, hur investerar jag i S&P 500 på Avanza? Det finns några fonder som efterliknar S&P som jag delar här. Vad innebär det när en aktie fått en köprekommendation eller en ny riktkurs? Hur påverkar det mig? Det innebär inte så mycket rent konkret sådär, utan det är mer de här investeringsfirmorna som vill att vi ska hålla på och handla, köpa och sälja mer. För att de tjänar på handeln, de tjänar ju på sådana här transaktionsavgifterna som courtage till exempel. Ibland så kan det ju vara befogat med en höjd riktkurs, att ett företag faktiskt tror att ett företag ska gå upp. Men oftast så är det ju lite finansporr som vi brukar säga. Det handlar helt enkelt om att få dig att vilja köpa företaget så att de får lite mer avgifter och så. Rasmus Ternstrand, vad är dina tankar kring Metaverse? Har du några investeringar i aktuella bolag? Vilka? Jag har inte tänkt så mycket kring Metaverse alls. Det här har väl också blivit en sån där liten hypad, ett hypat ord helt enkelt. Ja, varför inte köpa Meta, alltså Facebook som har bytt namn till Meta. Det tror jag kan vara en bra investering, men sen så finns det en mängd olika IT-aktier. Jag skulle säga satsa på techbolagen, de stora techjättarna. De tror jag, ifall det är så att du vill ha någon exponering mot Metaverse, satsa på dem. Worldwide Traveler, var tycker du att gränsen går mellan snål och ekonomisk? Jag skulle säga, jag själv har varit ganska snål i mitt liv. Och nu skulle jag vilja kalla mig för ekonomisk. Gränsen mellan snål och ekonomisk, den går där snålheten tar över ditt liv och där den går ut över dina vänner och din familj. Då är du snål och dumsnål som vi säger. Var ekonomisk istället. Njut av livet. Sätt inte in alla pengar på börsen, utan njut av din vardag. Njut av livet. Och sen så sätter du in en liten summa av dina pengar till investeringar som ska vara där långsiktigt. Sparkvot, sparsumma. Jag sparar 2000 kronor varje månad, minst. Men sen ibland så gör jag en liten extra insättning för att sätta in lite mer pengar. Beroende på hur det går för mig, hur mycket lön jag tar ut och sådär från mitt företag. Och ja, det är lite så det går. Elias, har du några tips aktier på branscher under inflation? Jag skulle väl säga att titta på värdeaktier. Till exempel så kanske Axfood ifall det är så att matpriserna går upp. Ja, då kan du köpa dem. Fastigheter, det kan säkert fortsätta gå bra ifall det är så att inflationen kommer och att räntorna går upp och sådär. Satsa på det.
när priserna går upp så är det ju så att företagen tjänar mer pengar ibland. Men det får inte gå upp för mycket. Så det är en liten fine line där. Creator, hej! Skulle du sälja halva aktier för att ha handpengar till lägenhetsköp? Nej, du kan inte sälja halva aktier. Nej, jag skojar bara. Ja, om det är så att du behöver pengar till handpenningen, då är det klart att du ska sälja dina aktier. Men är det så att du kan få tag i handpenningen på annat sätt som är smartare, då gör du det istället. Det är någonting som du måste välja själv. Osama, hej Marcus. Hej Osama. Kan du förklara djupare det här med bull och bear, optioner och varanter? Ja, bull och bear, det är ju helt enkelt så att du kan gissa ifall det är så att en investering ska gå upp eller ner. Bull, det är ju en tjur, det går upp. Bear, det är en björn. Den går och lägger sig i det, brukar man säga. De här tycker jag att du ska ta det lite lugnt med ifall det är så att du är nybörjare. Men du kan tjäna pengar på ifall du tror att börsen ska gå upp genom att köpa en bull. Och om du tror att börsen ska gå ner så kan du köpa en bear. Och då tjänar du pengar på ifall det går ner till exempel. Adam Nordfeldt, hur lång tid har det tagit dig att komma dit du är idag? Om du tänker på mina investeringar så är det väl sedan 2014 jag började investera som mest. 2013 typ så. Så ja, det är ju just nu typ 7 år sedan. Lite mer. Eller vad blir det? 2013, 7, 8. 2014, 6, 7. Ja, 6, 7, 8 år sedan kanske. MC 9082. Jag har börjat med aktier och fonder men vill nu även investera i Bitcoin och Ethereum-certifikat. Min fråga är, vilken ska man köpa om det är så att man inte har så mycket tid att göra av med? Om det är så att du inte har råd att investera i dem så gör inte det. För att det är en risk. Du ska aldrig investera pengar som du inte har råd att vara utan. Behöver du välja en så välj Bitcoin då. Men jag har båda. Ja. Men som sagt, det är en hög risk. Är det så att du inte har råd att investera så gör inte det. Ålands Avengers. Vilket namn. Vad tycker du om hypade kryptos som till exempel Shiba? Värt att försöka leta efter nästa raket. Sjukt bra YouTube-kanal. Tack så mycket. Kung är du. Jag tycker att de är intressanta att ha en liten krydda av. Men inte liksom gå all in. Utan jag har ju Shiba till exempel. Men jag kanske har bara 200 kronor i Shiba eller något sånt. Det är en väldigt liten summa. Jag tycker det är roligt ifall det är så att det slår till och man får att man är med på en sån resa så kan det ju bli ganska bra pengar. Men annars så, nej, jag tycker inte det är värt att leta efter nästa raket. Men jag menar, är det något projekt som man brinner lite för eller tycker det är roligt? Ja, men släng in lite slant ifall du har råd att vara utan det. Men se det som att du kastar pengarna i papperskorgen. Jag sparar idag i fonder, men jag hade velat börja spara även i utdelningsaktier som investor. Men jag hejdar mig på grund av premierabatt. Hur viktigt är det egentligen? Vissa välkända har idag en väldigt hög. Många fastnar ofta vid det där. Jag skulle säga, ta till exempel Latour. Nu äger inte jag Latour. Men de har haft en premie på sig väldigt länge. Och vissa säger då att fallhöjden kan vara hög ifall det är så att de handlas till rabatt sen framöver. Men så här är det. Många företag har över lång tid alltid handlats dyrt. Oavsett investmentbolag eller vad som. Jag bryr mig inte så mycket om det. Men jag är ju fortfarande en rookie. Många kanske tror att jag är proffs, men det är jag inte. En sak som jag vet, det är att under ett par års tid så det går inte att sitta och vänta på att priserna ska bli billiga, för till slut så blir det inte det. Vissa företag, de handlas till en premie av en anledning för att det är kvalitet helt enkelt. Och så tänker jag. Många andra kanske helt sågar mig för det, men ja, let's so be it. Fastna inte så mycket i tänket kring rabatt och premie. Christian, hur kommer gamingsektorn prestera kommande månader? Ingen aning. David Eres, vilken är din senaste investering på börsen? Det här är min senaste investering och det här sålde jag senast. Vilken av dessa aktier tror du kommer återhämta sig bäst och på hur lång sikt? Jättebra fråga. Jag har faktiskt jättedålig koll på de gamingbolagen. Jag äger ju lite Evo och det är väl de som jag tror mest på helt enkelt. Det är därför jag har dem. Hur agerar du på börsen när räntorna går upp eller ser ut att gå upp? Jag reagerar inte alls. Finns det någon börs i världen som du gillar och skulle vilja slå ett slag för? Jag är ju själv en sucker för svenska börsen, så amerikanska börsen kanske då. Varför är fonder sämre än aktier i den långa vägen? Man kan ju ta de företagen det är i en bra fond och bara kopiera fast köpa i aktier, högre utdelning och mer. Ja, det finns inget fel med den strategin som du säger. Gör det. Det är precis det jag gör med. Jag kollar i bra fonder och hittar lite intressanta bolag och sen investerar i dem så.
Du får inte en högre utdelning för att du äger aktien, utan du får samma utdelning, bara att i fonden så återinvesteras den i fonden så att du får den i din avkastning helt enkelt. Nick frågar, vilken aktie tror du blir årets raket 2022? Ingen aning. Skulle jag veta det så hade jag varit väldigt rik. Tips på bolag som har ett högt P-tal. Det finns många företag som har höga P-tal. Varför vill du veta det? Har du några tankar om Scandinavian NY? Nej. Jesper, nämn något eller några bolag du länge funderat på att äga men där du av någon anledning inte kommit till skott. Ja, det var en bra fråga, Sarri. Investor skulle jag väl säga då, men den har jag ju genom fonden så att ja, skitsamma. Vad tycker du om Fondo? Tycker du det är säkert? Jag har inte testat Fondo så jag vet inte om det är säkert, tyvärr. Valvanto, vad är dina tankar kring metaverse i framtiden? Jag tror att det är någonting som... jag tror att vi lever i ett metaverse redan, men vi tänker inte på det, vi reflekterar inte så mycket över det. Men ofta så spenderar vi ju mer tid vid våra skärmar än någonting annat. Vad tycker du om unga som investerar i aktier? Är själv 11 och investerar. Grymt! Fortsätt med det. Skitbra. Niklas, vad tycker du om att köpa bolag innan de kommer ut på börsen? Hiss eller diss? Jättebra. Om det är så att du är långsiktig och har tålamodet så gör det, absolut. Men man måste göra väldigt mycket research. Jag har gjort en artikel om onoterade aktier. Kolla in den, läs den. Fendi, när man handlar med krediter på Avanza, var ligger golden ratio på belåningsgraden? Jättesvårt, jättebra, men svår fråga att svara på. Det är upp till en själv hur mycket belåning man vill använda. Jag använder max bara 1% just nu. Därför att jag tycker att jag inte behöver mer, jag är inte bekväm med mer. Jag använder mer belåningen bara som en kredit ifall det är så att jag vill teckna aktier som ska börsnoteras eller liknande. Men det är upp till var och en att fundera på vad man är bekväm med att ha för belåning på sin portfölj. Jag har en lärare som säger att jag borde sälja mina aktier eftersom hen tror att det kommer ske samma sak som år 2000. Och jag är ju ganska ny på börsen men ändå förstår att man ska sitta still. Du har helt rätt, du ska sitta still. Även om det kommer krascha liknande 2000 så kommer du aldrig kunna förutspå det. Och din lärare kommer heller inte kunna förutspå det. Många har länge skrikit att det är högt värderat på börsen, det är dyrt. Men om du hade sålt, då kanske du hade missat 5-10 års uppgång. Och då går du ju miste om en massa pengar. Så nej, jag har ju den här regeln. Min strategi, ja, den ser du där. Ge fan i säljknappen. Med det sagt så har jag svarat på alla frågor och jag hoppas att jag lyckas klippa ner den här så att det blir lite kort och lite lättare att titta på. Tack så mycket för att du har tittat på videon och ha det så gött så ses vi i nästa. Ciao!